Vi ska tillbaka till Sverige nu, det ska handla om militären. Precis. Vi ska bege oss inrikes. Det blir nämligen pompa och ståt på Gotland idag när Försvarsmakten återinviger pansarregementet P18. Precis, och vi har med oss vår reporter Jessica Josefsson på plats vid Oskarstenen på Visborgs slätt. Och Jessica, du kommer att bevaka den här invigningen idag och du har med dig en gäst också. Absolut, jag är med Therese Fagerstedt som är kommunikationschef om man vill säga. Och vi kan börja med, varför har ni valt Oskarstenen att stå? Oskarstenen har ju en stor betydelse för oss i Försvarsmakten på Gotland och har sitt ursprung i Gotlands nationalbeväring på 1800-talet. Så på den här platsen så mottog Gotlands regemente, eller Gotlands nationalbeväring, då, de här fanorna från Oskar den första i mitten på 1800-talet. Det är ju ganska tjusigt. Kungen kommer att komma hit. Men berätta lite grann, vad är det som kommer att hända här idag? Det som kommer att hända här idag, det blir ju den här symbolen för Gotlands regemente, att vi återtar de traditioner som nu då amfibieregementet har varit, ja, de har hanterat dem under de här åren när vi har varit nedlagda. Så att det är väl egentligen den stora symbolen då, men i närvaro förstås utav kungen och statsministern och försvarsministern och så, naturligtvis över befälhavaren. Det är en stor dag. Vad är det som kommer hända då? Vad kommer man att göra här så att säga? Hur ser ceremonin ut om man säger så då? Ceremonin börjar ju med att hans majestät konungen kommer in och vi kommer att ha förhoppningsvis en hel del publik också då. Och sen har vi ju fanvakter, en ur hemvärnet och en ur 18 stiftsgruppen. Och så kommer de då att få paradera för fanan och vi kommer att sjunga och det kommer att talas. Det är mycket som kommer att hända idag. Varför är det här så viktigt att vara tillbaka på Gotland? Försvarsmakten, alltså som sagt, har ju haft en väldigt djupt rotad relation till Gotland ända sedan 1811 då Gotlands nationalbeväring upprättades. Och, ja, det finns en stor tradition, en militär tradition här på ön. Och det är väl strategiskt viktigt också. Man brukar beskriva Gotland som ett stationärt hangarfartyg mitt i Östersjön. Ja, jag har hört den beskrivningen tidigare och den stämmer väl faktiskt till viss del. Ja, det ska bli spännande att se när alla kommer hit och alla som kommer hit och tittar också förstås från folk på Gotland och soldater och andra som kommer hit idag. Tillbaka till er i studion. Tack så mycket för den rapporten, Jessica. Vi ska fortsätta här i studion och prata om försvar och beredskap, för jag tror att många kanske undrar, jag menar, om vi skulle bli attackerade, har vi då en god beredskap? Därför säger vi välkommen hit till Jonas Hagren som är kontramiral och då också hand om Försvarsmaktens framtida inriktning och planering. Vad säger du om dagens invigning? Dels är det en historisk händelse att vi återupprättar Gotlands regemente och det är också viktigt att vi får nu en permanent militär närvaro på Gotland. Mm. Varför är det viktigt? Ja, vi hörde ju här i reportaget om Gotlands geostrategiska läge och Gotland är ju en viktig del i att hantera läget i Östersjön. Den har ju så att säga ett geostrategiskt viktigt läge och den som befinner sig på Gotland har ju också en bättre förutsättning att kunna dels försvara Sverige men också en förutsättning att hantera säkerheten i regionen. Mm. Men när vi pratar om Östersjön så kommer vi osökt in på Ryssland. Och har det här någon som helst avskräckande effekt på Ryssland skulle du säga? Det är klart att det har en effekt att vi permanentar den militära närvaron på Gotland och att det ger en signaleffekt i regionen för den regionala säkerheten. Så det har det. Sen är det givetvis inte bara det här förbandet på Gotland och vad vi har just på ön Gotland som bidrar till den säkerhetseffekten. Mm. Men en signaleffekt har det i alla fall. Det visar att vi på något sätt är på plats där mer permanent än vad vi var tidigare. Ja, definitivt. Ja. Här har vi en karta på våra förband runt om i Sverige. 35 stycken tror jag att de är. Räcker detta? Det har ju pratats om. Ja, precis. Vi börjar med den frågan. Räcker detta? Det här är de förbanden vi har. Det är de facto så att vi kan hantera den beredskap idag på ett bra sätt. Men det är de facto så att vi har ju brister. Det här räcker inte för att täcka så att säga, alla de behov som Försvarsmakten eller som Sverige har för sin beredskap. Och det är det vi jobbar väldigt hårt med nu i den här inriktningsperioden, i den här försvarsbeslutsperioden. Men som vi också ser över att vi behöver mer resurser framöver för att kunna hantera just det försämrade säkerhetsläget och de osäkerheter och de snabba förloppen vi ser på den här förändringen. Mm.
Vi befinner oss i en högkonjunktur i Sverige idag. Vi har börjat prata om ett starkare försvar. Vi ser det på Gotland idag, så jag vet att Försvarsmakten vill ha mer pengar. Tror du att du kommer få det? Jag är optimistisk. Jag tror att det finns förutsättningar att vi kommer få mer resurser för att fortsätta att öka vår förmåga och att bygga den säkerheten som vi behöver. Men Jonas, vi såg ju här regementerna, men var skulle du säga att behoven är störst? Det är en svår fråga att så att säga, koppla så att säga, vår säkerhetsläge just för där vi har geografiskt placerade förband. De går ju att röra på sig. Mm. Vi har viktiga strategiska områden som är viktiga för så att säga, försvaret av Sverige. Gotland är ett av dem. Vi har så att säga, västkusten som är viktigt med Göteborg som infallsport. Vi har områden i norra Sverige. Så det finns så att säga geostrategiskt viktiga områden. Som men är det antal personer vi pratar om, alltså behoven? Vad är det handlar om både behöver? Volym i antalet personer, det handlar om nya förmågor och det handlar om just också vad vi kan placera våra förband på det viset. Vi har en enormt lång kuststräcka det här landet, både på väst- och östkusten. Alltså vi har ju tiden varit mer eller mindre världskända för både vår marin men även i luften så att säga. Hur står vi där idag jämfört med hur det var? När vi utvecklar ju fortfarande egna flygvapen, så att säga, eller egna flygkärror, men ryktet idag med Sverige i luften. Ja, vi har idag en väldigt god förmågebredd. Vi har förband med hög kvalitet. Vi har jobbat väldigt hårt med, vi har god beredskap. Men över hela bredden så finns det en utmaning med att vi har för låga volymer. Och just den här ökningen som vi då i vår långsiktiga utvecklingsplan sätter upp som ett exempel är lite där vi behöver. Så vi behöver öka på bredden. Mm. Vi behöver öka så att säga, den militära grundförmågan för att kunna hantera hotbilden och hantera de här snabba förloppen på ett bättre sätt. Känner du dig trygg idag med dagens försvar? Jag känner mig trygg idag utifrån det läget vi har just nu. Det är ju de facto låg sannolikhet att det kan ske ett väpnat angrepp på Sverige. Däremot så känner jag mig att man bör vara medveten om att vi har ett förändrat omvärldsläge. Och jag hoppas också att vi kan få så att säga, ökade resurser just för att hantera den här osäkerheten som vi ser. Kort svar. Tycker du att det här märks? Det är valår. Pratas det mycket om detta i debatten? Tillräckligt mycket? Jag tycker det pratas tillräckligt om det här i debatten och det märks att det är valår. Mm. Det håller jag med om att det märks att det är valår. Men jag tänkte just försvarsfrågan. Tack snälla Jonas för att du kom hit. Vill jag få anledning att återkomma. Ja.